Min jobb det att rädda liv som står i livsfare, akut livsfare. Är det där någon som håller på att dö akkurat nu? Nej väl. Då kan du gå. Varsågod. Okej. Okay. Så vad är prognosen då, tänker du? 1-3 år igen att leva. Jag tror du tar fel. Jag tror du går att operera. Jag ska inte. Jag lever. Men reparera sin egen hjärna?